Undersköterskor och mentalskötare Expressen talat med vittnar om att de blir kallade fula ord som hora och slina, blir ombedda att utföra sexuella tjänster, att de blir tafsade på och att vårdtagare blottar sig, drar ner dem i sängen och rena våldtäktsförsök. Omkring var tionde svensk, 8 procent, har utsatts för sexuella trakasserier på arbetet enligt Arbetsmiljöverkets statistik. 2 procent har trakasserats av kollegor och chefer, 6 procent av andra som kunder eller vårdtagare. Kvinnor har 3 till fyra gånger högre risk att drabbas än män. Men antalet ökar bland båda könen. Vårdpersonal är särskilt utsatta för sexuella kränkningar i ord och handling. Undersköterskor och vårdbiträden drabbas oftare än alla andra yrkesgrupper Arbetsmiljöverket granskat. Mer än var fjärde uppger att de varit med om sexuella trakasserier det senaste året. 2% har svarat att de utsatts av kollegor och chefer. Men merparten, 27 procent, har utsatts för sexuella trakasserier av andra, som patienter och deras anhöriga. Föreskrifter och lagar mot trakasserier har skärpts senaste året och arbetsgivarnas ansvar har ökat. Diskrimineringsombudsmannen ska nu göra en större tillsynsinsats mot Sveriges alla kommuner och landsting för att se hur de lever upp till sina skyldigheter.